för kvällens kombattanter. Välkommen till kvällens drabbning. Vi hälsar gästande lag, domare, funktionärer, publik och sponsorer varmt välkomna. Det här är IFK Nyköping. Ja, och kväll på er allihopa, och då är det alltså dags för handbollsmatch mellan IFK Nyköping och IK Sirius. Och vi börjar med och hälsa kvällens domarpar välkomna. De heter Allen Djurgård och Kristoffer Löfberg. Bortalaget IK Sirius ställer de följande lag. Nummer 12 Måns Abrahamsson. Nummer 16, Viktor Stenberg. Nummer 24, Claes Abrahamsson. Och så uppspelarna nummer 2, Joakim Kilberg. Nummer 5, Marcus Ali. Nummer 6, Carl-Johan Karlsson. Nummer 7, Maximilian Berglund Svart. Nummer 9, David Svensson. Nummer 14, Rasmus Korneliusson. Nummer 15, Joakim Karlsson. Nummer 21, Rickard Ax. Nummer 23, Fredrik Wendel. Nummer 27, Robert Ladan. Och nummer 92, Jonas Karlsson. Ledarstab IFK Sirius, Christian Grönblad, Jan-Olof Lindberg och Roger Elf. Och så det hemmalaget, IFK Nyköping, ställer upp med följande lag. Nummer 1, Emil Persson. Och nummer 16, Emil Björklund. Utespelare, nummer 3, Martin Pettersson. Nummer 4, Viktor Rufjord. Nummer 5, Marcus Pettersson. Nummer 8, Amel Söljerik. Nummer 9, Melker Melkersson. Nummer 10, Niklas Fågelgren. Nummer 11, Axel Eriksson. Nummer 13, Mikael Gustafsson. Nummer 14, Hampus Asp. Nummer 18, Tobias Johansson. Nummer 19, Passem Avan. Och slutligen nummer 20, Rickard Ali. Ledare i Nyköping, Jakob Sundberg, Tommy Dahlin och Sten-Åke Olsson. Då är det dags för match.